Hej Kristina! Hej! Vi är snart färdiga med steg 3 här på Optimum tränarutbildningen. Hur kommer det sig att du sökte till denna utbildning? Jag har haft egna skador i lång tid och sökt hjälp på många olika ställen, men det har inte hjälpt. Och sen hittade jag det här, eller din podcast, och en som också håller på med det här som hjälpte mig. Och så ville jag lära mig mer. Kan hjälpa alla. Försöka hjälpa andra. Mm. Så har du någon utbildning inom den här biten sedan innan? Jag har ingen utbildning. Jag har varit elitidrottare i jättemånga år. Så jag har ju alltid varit intresserad av kroppen och så. Hur tycker du att det har gått att följa med på den här utbildningen så långt? Med tanke på att du inte har någon bakgrund. Det har gått bra. Men jag är väldigt intresserad av med kroppen. Så jag har läst mycket själv innan. Men sen så har jag också börjat studera tränare på, nu senaste halvåret. Så då har jag fått lite småbitar. Ja. Vad har du lärt dig så långt då, som du inte kunde innan? I kort. Allt. Nej, men jag har väl lärt mig om hur kroppen fungerar som helhet och kanske fått mer svar på alla saker man har tänkt att så här borde det vara, men det är ingen som tycker så av kanske läkare och vanliga behandlingsmetoder. Jag tänker inte det här holistiska helhetstänket. Mm. Har du varit hos sjukgymnast någon gång exempelvis? Många, de har aldrig hjälpt. Vad är skillnaden alltså så mot vanlig sån behandling exempelvis? Det är att man tänker på hela kroppen, hur hela kroppen position är. Alla leder och muskler och så. Och det känner man ju ganska bra själv att de behöver fungera ihop om man ska vara frisk överallt. Vad blir effekten av det här? Vad har du märkt för effekter i din kropp? Alltså jag mår ju jättemycket bättre i kroppen, mycket starkare. Jag tror man blir väldigt mycket bättre på sin idrott. Så är det. Smärtor, har du märkt några förbättringar gällande smärtor och sånt? Ja, men det har släppt ganska mycket. Jag är inte helt färdig än med alla mina skador, men de håller på att lossna. Jättebra. Vad ser du för effekter hos andra människor som gör det här? Här på kursen och i övrigt om du har provat med någon och så? Ja, det är jättehäftigt. Jag ser stora förbättringar hos folk. Och deras välmående. Bra, vad kommer det här innebära för dig då? Framöver? Att jag förhoppningsvis kan jobba med det här, för jag har alltid gillat och velat hjälpa människor. Det brinner jag för. Så det blir jättekul. Då ser vi fram emot att ha dig med i teamet sen. Ja, bra. Tack! Tack!